Gud har funnits för alltid och han har spenderat en evighet på tu man hand, men han bestämde sig helt plötsligt för att skapa jorden och oss. Efter att ha skapat jorden modelleras mannen av en del av densamma och kvinnan gjordes av ett revben från mannen. Det gick rätt bra. Mannens penis blev inte helt perfekt, men han överlämnade ett korrigeringsansvar till oss själva. Inte heller ärkebiskop Antje Jackelén blev perfekt, men det löste Gud genom kirurgi. Så ser det ut när man låter generationer av vetenskapligt arbete otacksamt överskuggas av sin egen vidskepelse.